världsavtalet i Sveriges riksdag det behöver man inte förklara med att Finland har antagit det. Det kan man förklara med blott och bart att det är bra för Sverige. Men nu förklarar ju försvarsministern att det är för att Finland också är med. Och det vill jag nog säga är bristande mod och det har att göra med att det finns en slitning bland de två regeringspartierna mellan mer tveksamma miljöpartister och socialdemokrater anförda av Peter Hultqvist som då är för.